Hörni, idag ska vi äntligen ta reda på vad som finns här inne. Ja, i alla fall enligt de här myterna som vi ska göra. Alltså jag ska testa allting idag. Och jag är så taggad. För att jag går hela tiden nu varje dag och tänker så här bara, är det en tjej? Nej men det är en kille. Nej men det är en tjej. Det är klart det är en kille. Eller? Jag kan typ inte bestämma vad det är. Och det är det här som är så pirrigt. Och ni är så många som har skickat in och sagt att de här grejerna stämmer på er. Inte på er, men när ni har varit gravida på era bebisars kön. Så idag ska vi alltså få reda på vad vi faktiskt väntar. John valde faktiskt att gå för han bara, jag vill inte veta. Sluta utmana ödet. Men jag känner bara så här, det är det enda jag vill. Jag vill verkligen veta. Kan ni förstå att jag har ett kuvert hemma där det står kön? Och jag har inte fått öppna det för John. John har gömt det här kuvertet. Men idag får jag äntligen reda på det. Men innan dess så vill jag säga att den här videon är betalt samarbete tillsammans med Pampers. Och som ni vet så har jag jobbat med Pampers väldigt många år. Sen jag faktiskt blev mamma. Hur sjukt är inte det att jag har varit en blöjambassadör och inte vilka blöjor som helst. Pampers. Nej men alltså det är så stort. Det är så stort. Så det här känns väldigt kul. Som ni vet så har ju jag 2 galna ungar som rör sig hej vilt. De ligger nog aldrig stilla förutom när de sover. Och därför har ju vi valt att använda Pampers Baby Dry Pants. Varför har vi gjort det? För att vi har velat ha en blöja som liksom låter våra barn röra sig fritt. Den är följsam för kroppen. Och som ni ser här, den är mjuk och som jag sa följsam. Och det är väldigt viktigt. Du vill inte ha en blöja som sitter oskönt för ditt barn. Och absorptionsförmågan som är otrolig när det kommer till Pampers-blöjor. Och det är inte bara det att den liksom suger upp vätskan här nere. Utan den gör också att ditt barn håller sig torr och bekväm hela dagen. Och det är en trygg sak för föräldrar att veta. Men som att det var nog. De har ju även självklart en Stop and Protect-ficka. Alltså jag förstår om ni tänker att jag tjatar nu, för det här säger jag så ofta. Men det finns liksom en anledning varför jag har använt Pampers i så här många år. Jag har aldrig gått ifrån det här varumärket. För det är en stor skillnad enligt mig. Den här Stop and Protect-fickan gör ju att man minimerar olyckor upp mot ryggen. Det vill vi undvika, så därför har ni den där. Vid benmuddarna så har ni också som ett extra skydd. Ser ni de här? Här har ni också ett extra skydd för att minimera olyckor som kommer alltså på sidorna. Och en annan skitbra grej när man är nybörjare som förälder, som jag var, när man känner bara att allt är en djungel. Då är det väldigt skönt att ha det här strecket här. Den här indikatorn som visar att så här, oj, nu behöver jag byta blöja. Då blir det här gula strecket plötsligt blått. Nej men alltså, 10 av 10. Men vet ni vad? Nu räcker det med blöjor for now. För snart ska jag byta på ännu en liten människa här inne. Men tills dess så säger jag tack till Pampers som är med och sponsrar den här videon. Men nu ska vi gå in på vad det faktiskt finns i min mage. Och jag är så taggad. Nu gäller det. Äntligen ska svaret fram. Alltså äntligen ska jag få veta. Jag kan inte förstå också att jag föder alltså om ungefär en månad. Och jag är inte alls redo för det här. Alltså det är kaos hemma med 2 barn. Jag vet inte vad har vi tänkt. Alltså kommer vi ens klara det här? Nej men alltså, det är så många tankar som har liksom bollat runt i mitt huvud. Där jag bara känner så här att jag ska alltså föda barn snart. Och är det någonting jag är taggad på så är det absolut inte att föda barn. Det är inte att få in en till person i ekvationen egentligen heller. Det är om man tänker, du vet så här, helheten som blir så här, den här stora familjen. Jag längtar och längtar och längtar och längtar. Men jag är framförallt taggad faktiskt på att få en revansch på förlossningen igen. Även fast jag har haft 2 väldigt komplikationsfria och bra förlossningar vill jag ändå säga. Så är jag taggad på att komma in i det här rummet och känna att så här, jag har koll på läget. Alltså jag vet hur man gör det här. Jag vet när det är dags. Jag kommer inte ta att någon barnmorska igen säger att jag ska gå liksom sätta mig och vila typ när jag känner att barnet är på väg ut. Nej, jag ska säga då, nu är jag redo att krysta. För det var ju det som hände med Ivys förlossning. Jag vet inte om ni minns det. Då säger jag i alla fall till den här kvinnan, alltså hon märker ju hur ont jag har. Alltså jag har ju så ont och ni vet det här trycket mot röven. Alltså ni som vet, ni vet. Det är att man ska liksom bajsa ut den största bajskorven som ni någonsin har tänkt på. Och det här trycket är som att röven kommer när som helst explodera. Trots det så tar inte någon barnmorska mig på allvar när jag ska föda Ivy. Utan de är så här, du är förstagångsföderska, det är ingen fara. Ingen tar mig på allvar där. Så att jag går då på toaletten som de vill och känner då att Ivy är mellan mina ben. Och jag visste ju det. Alltså nu när man så här, nu har jag ändå fött 2 barn. Att så här, det där är ju när du är redo att faktiskt börja testa och krysta. Liksom, barnet är så långt nere då liksom, men ingen lyssnade på mig. Och jag visste inte när det är första gången. Det är det som är så svårt. När det är första gången, du har ingen koll. Så det är därför jag verkligen tycker att så många barnmorskor behöver också lyssna lite på den som faktiskt är i situationen. För att
man är så sårbar som det är redan att man känner att så här, fan, ska det kännas så här liksom? Sen är ju det där trycket mot röven, man kommer inte undan. Men då är du också i kryssfas. Du ska inte behöva ha det i typ 4 timmar som jag hade i Miley. Och jag nämner flera gånger till den här kvinnan att bara, barnet kommer nu. Alltså det känns som jag bajsar på mig. Hon bara, men det tycker jag du ska göra. Gå och bajsa. Låt oss slänga in det här klippet. Och alltså jag sitter och garvar när jag ser det här klippet själv. För att alltså, man tappar hela liksom, alltså man blir ett djur. Och du vet när de säger så här, sära på dina ben, ställ dig på alla 4. Och du vet jag är så här, det går inte för jag har ett barn mellan benen. Alltså jag kan inte beskriva känslan som är där. Man blir helt förlamad, man vill bara lägga sig och trycka ut ett barn. Du kan inte liksom ställa dig och börja kräva en massa ställningar av mig. För det går inte, hela kroppen låser sig. Och jag minns situationen, även fast jag typ inte minns för jag är typ helt väck, så är det ändå som att så här, varför lyssnade ingen på mig? Det var inte att jag skulle bajsa utan mitt barn är mellan mina ben. Och jag blir upprörd bara jag tänker på det. Men hur som, nu är jag i alla fall väldigt taggad på att så här, få föda barn igen. Och inte trycket mot röven, men vet du vad jag är så, alltså vad jag längtar efter så mycket. Det är att få upp mitt barn på bröstet och känna att så här, shit, 3:e gången. Nu vet man verkligen känslan. Att så här, det här är mitt barn. Alltså, och vi är så nära varandra just nu. Men ändå så långt ifrån varandra. Jag vet ingenting om den här personen. Och den här lilla personen vet egentligen ingenting om mig. Men ändå sitter vi ihop och kommer aldrig vara närmare än vad vi är nu. Och det är en sån sjuk känsla. Men gud vad jag pratar. Nu ska vi börja testa. Och jag har ett litet test då som tydligen, det här är då enligt myter. Jag vet inte om det stämmer, många säger att det stämmer, I don't know. Men jag tänker att vi ska göra ett litet test då. Det här är liksom första grejen, om man har mått illa i graviditeten. För mår man mycket illa, då är det tydligen en tjej. Och jag har inte mått illa. Jag mådde illa i början. I början, det var första graviditeten som jag ändå kände att så här, jag har typ ingen matlust, jag hade ingen liksom aptit så och kunde må lite så här morning sickness liksom. Och det var då jag började känna bara, men det är nog en tjej. Men sen gick ju det över jättesnabbt. Det var ju typ att vecka 10 jag kände så kanske. Och det var ju inte jättemycket, det var aldrig så att jag kräktes eller något, utan bara lite så här, ja men lite illamående liksom. Så då tänkte jag bara, men det är en tjej. Så ska vi gå efter det, ja då är det väl en tjej i min mage då. Okej, salt eller söta cravings. Och om jag har förstått det här rätt så är det om du har salta cravings, då är det kille. Om det är söta cravings så är det tjej. Och jag har ju cravings jämt. Så att den här är typ svår att typ kolla på mig. För att jag har ju alltid cravings på allting. Alltså jag äter ju godis, chips. Godis äter jag varje dag, chips äter jag kanske var 3:e dag. Men det är ändå så här, jag äter ju sånt skit varje dag. Så för mig är det typ svårt att känna efter om det är cravings eller bara vanligt. Så att, vet du vad, här får jag nog ge 1 poäng till vardera kön. För jag vet faktiskt inte här. Jag har alla cravings varje dag 24/7. Halsbränna ska tydligen liksom berätta om bebisen då har mycket hår. Så då vill jag först pricka av att så här, ja, jag har väldigt mycket halsbränna, har väldigt mycket problem med halsbränna, har haft i alla graviditeter egentligen. Men den här mest faktiskt. Den här är alltså fruktansvärd. Och får jag berätta en äcklig grej som hände igår. Alltså det är så hemskt, för det är liksom som att hela liksom, middagen kommer upp på kvällarna. Så man får liksom bara tugga om det och allting. Alltså det är så fruktansvärt. Och igår då tog jag järntabletter. Och så tog jag de här järntabletterna och så kom de upp sen. Tänk att de här järntabletterna är kapslar. Som alltså då har smält i magen. Så det kommer upp, ja, Elin som filmar också sitter och nästan kräks här. Det kommer upp som ett pulver. Tänk, jag har tagit kapseln. Kapseln har hunnit lägga sig ut med det här medlet.
Och så den kommer upp igen och jag bara, åh fy fan. Då kommer hela järntabletterna upp fast i en geggamoja. Nej, alltså det var hemskt. Alltså halsbränna är fruktansvärt. Men nu ska vi se, vad innebär halsbränna då? Det är inte bara att det är hårigt utan, aha! Om det är mycket halsbränna så är det tydligen en tjej, säger den här myten också. Jag har haft jättemycket halsbränna den här graviditeten. Det har jag haft med alla som sagt, men mest med den här. Jaha, tjej. Hur ser magen ut? Om man bär lågt till exempel så säger man ju det att det är en pojke. Och bär man lite mer högt och brett så är det en tjej. Det där vill jag bara säga är verkligen en myt. För att alla kroppar ser ju olika ut också. Alltså jag har alltid haft en gravidmage som är ganska bred. Alltså jag har inte den här lilla petita lilla magen bara. Utan jag har alltid haft en ganska bred gravidmage. Som är liksom täcker hela min mage. Jag ska visa er. Här är ju liksom min mage så. Och sen framifrån så har jag alltid haft en mage liksom nästan så här ända upp. Och den har ju liksom varit... Men den är ju liksom på bredden också. Det är ju inte bara här. Utan jag får ju verkligen en mage som går ut över hela mina höfter liksom. Så det är ofta därför jag måste byta både liksom storlek i BH. Dels det, för de är så jävla stora. Men också i tröjor. Också i liksom byxor. Och det är därför jag föredrar att bara gå i mjukisbyxor eller pyjamasbyxor. För då sitter det bara löst. För att min gravidmage verkligen hamnar över hela min överkropp. Så med det här sagt så är det väl också då en tjej i min mage. Okej, hjärtslag per minut. Om det är över 140 ska det vara en tjej. Det där är dock svårt. För att sist jag var där så var det över 140. För typ så här 145 eller 150 tror jag. Så då är det väl en tjej då, med andra ord. Oh my god, den här är bra. Bröststorlek. Om man har stora bröst, alltså ni får jättegärna avgöra. Om man har stora bröst så är det en kille. De här är ganska stora. Jag har E-kupa nu. Jag har annars alltså en B eller en liten C-kupa. Det här är E. Och det är i och för sig i varje graviditet. Men jag vill nästan säga att den här gången slår det fan allt. Alltså jag har så stora bröst den här gången att det är... Alltså skyl dig själv kvinna. Herregud. Jag tycker det är jättejobbigt också att få stora bröst. För det blir också tungt. Men också att så här, jag känner liksom att inte några av mina kläder funkar. För brösten är så stora. Okej, ens hy. Om man är ful, då blir det en tjej. Om man är snygg och glowy, blir det en kille. Jag har aldrig känt mig så ful i hela den här graviditeten. Alltså jag har aldrig känt mig så ful som den här graviditeten. Jag är ful 24/7 och jag ser vad ni tänker. Ni tänker ju, fy fan vad hon är ful. Jag vet inte om det beror på, du vet, att man får 3 ungar och man börjar känna sig sliten generellt och inte har fått sova på flera år. Det kan också vara det. Men alltså jag har aldrig känt mig så ful som jag kände med den här graviditeten. Så att, ja, då blir det en tjej här också då. Oh my god. Kinesiska kalendern. Låt oss kolla på den. Den här kinesiska kalendern, den ska ju alltså du kunna pricka i så här. När blev du befruktad? Och nu ska vi se här. Men det här kan ju inte stämma. Nu verkar det ju bara gå tills man är 31. Jag är ju 35, 36 nu. Alltså här är det till exempel då månad för befruktning och kvinnans ålder vid befruktning. Och jag var ju alltså... Vad var jag då? 35 var jag när jag blev befruktad då. Ja, John, jag håller på att kolla kön på vår bebis. Vad var det? Du skulle ju inte kolla det. Va? Du ska väl inte kolla kön på vår bebis? Okej, jag var alltså 35 år. Jag var... Vänta nu måste vi se här så vi hänger med Elin på hur den här faktiskt funkar här. Ålder på moder. Ja, men när blev jag befruktad då? För att vi fick reda på det här i... Men det måste vara i november. November måste det vara. Då ska jag få en tjej. Enligt den här kalendern ska jag alltså få en tjej. Men då vill jag också säga till alla som har blivit gravida i november. Som är mellan... Nej förresten, hallå, det är fel. Ja, sorry, jag kollar fel. Jag får en kille. Då får jag en kille. Om jag blir befruktad i november och var 35 år, då får jag en kille. Men till exempel om ni blir befruktade i oktober och är 35, då får ni en tjej. Eller om ni är 34 så får ni också en tjej. Ja, så ni förstår så är den här väldigt sann. Det har dock stämt med varenda av mina bebisar. Är det så? Ja. Jag kan kolla på den här igen. Vänta, när jag var med Ivy, då blev jag gravid här. Ja, exakt. Då fick jag en tjej. Nu ska vi se med Jalen. Vänta, när blev jag gravid med Jalen? Ja, det var i mars. Och då var jag alltså 34, va? Stämmer. Jag säger till det. Den är så jävla sant. Det är ju 50% chans. Men enligt den här då ska jag få en kille. Okej. Jag tänker i alla fall att vi ska göra 2 grejer nu. Vi ska dels testa det här ringtestet som man gör med magen. Om ringen pendlar eller inte. Och sen ska vi kissa i ett litet glas och hälla lite bikarbonat i det. Där ställer jag den. Så vi ska hälla lite bikarbonat i glaset med kisset.
Och bubblar det upp då är det tydligen, att då ska vi se. När bubblar det upp verkar det vara en kille. Och är det liksom flat så är det en tjej. Så vi börjar med det testet. Ja, jag älskar allt. Ja, det här är mitt iste liksom. Men jag fick inte ut mer kiss för jag är verkligen inte kissnödig nu. Men vi gör så här, man ska hälla i 2 teskedar tror jag. Men jag vet inte om jag kanske bara ska ta en tesked nu då, Elin. När vi inte fick tag i så mycket. Vi testar det. Nu häller jag i då. Och om det håller sig flat nu, då är det en tjej. Men jag tycker att det håller sig flat alltså. Det händer ingenting. Nu ska jag dubbelkolla. Kisstest. Bikarbonattestet är ett gammalt husmorsknep för att gissa könet på en ofödd bebis. Du samlar lite av ditt urin i en ren mugg. Lägg 1 till 2 teskedar bikarbonat, inte bakpulver. Om det börjar bubbla eller fräsa så är teorin att urinet blir surare av en pojke. Om det inte händer någonting alls så är det en flicka. Och jag skulle säga att det har inte hänt någonting här va? Så då visar det här testet också då att det är en flicka. Okej, sista testet är alltså att jag ska ta bort ett hårstrå från mig själv. Jag har gjort det här, jag vet inte om ni ser det. Sen ska man ta en ring, gärna en förlovningsring då. Den här gången har jag det, jag vet att vi testade det här jag och Kingsa en gång. Då hade jag inte det. Men nu har jag faktiskt min fina förlovningsring som jag ska hänga då i det här hårstrået. Och då ska man alltså hålla det här hårstrået över magen. Och så ska man se, om det blir cirkelrörelser, då är det en tjej. Och om det är liksom fram och tillbaka så är det en kille. Så jag tänker att vi går och sätter oss i soffan så får jag liksom luta mig tillbaka och testa det här. Men gud, det är så mycket cirkel. Nej men det är ju cirkelrörelser eller? Jag tycker att det går fram och tillbaka. Jag snurrar ju. Ser du att min bebis också sparkar just nu? Vad är du där inne? Alltså jag tycker att den här går i cirkelrörelsen. Ni får hjälpa mig att avgöra. Alltså vad tycker ni? Jag vet inte Elin. Alltså för att, är det så? För att fram och tillbaka när jag och Kinsa gjorde, det var ju liksom så här. Nu tycker jag den går liksom, ja alltså hjälp, ni får bestämma. Kan ni gå in och kommentera, vad visade det här testet? För jag tyckte det här var svårt om det var runt eller fram och tillbaka. I don't know. Så om jag nu har räknat rätt så har vi tagit reda på mitt kön på min bebis. Och visar det sig nu att det här stämmer, då stämmer de här myterna. Och enligt de här myterna då så väntar jag en liten flicka. Jag vet inte hur jag ska känna här. Alltså jag är ju lite inställd på en pojke nu. Och vet inte, det här är så jobbigt. Alltså jag är jätteglad för båda. Så länge liksom bebis är frisk, mår bra, allting givetvis sånt liksom. Jag och Ivy är ju så tajta. Alltså vi är så tajta. Så jag är typ lite rädd för att få in en flicka i den här familjen. För att det är liksom, det är jag och Ivy mot världen liksom. Och sen tycker jag det är jättemysigt att få in en flicka om det är så. För Ivy ska få en syster och hela den grejen. Men jag har liksom gått igång på den här idén för familjedynamiken att få en liten pojke. För att då kommer den här lilla pojken och Jalen vara typ jämnåriga. Så de kommer ha så kul. Och så kommer Ivy liksom styra över brorsorna. Jag hade älskat den dynamiken. Jag hade älskat alla dynamiker. Så vet ni vad? Om myterna nu stämmer så ska jag alltså få en flicka om typ en månad. Men alltså va? Gud! Jag ska vara en tjej! Nej men jag kan inte förstå det. Eller en kille, jag vet inte. Alltså oh my god, det här är så sjukt. Jag har faktiskt dock ett tjejnamn som börjar på M. Som jag älskar, absolut älskar. Och sen har vi ett killnamn som börjar på R. Så någon av dem blir det ju. Och för mig det spelar faktiskt ingen roll. Alltså båda känns hur mysiga som helst. Det är så jävla mysigt. Och jag tycker att den här gången har varit så jävla mysig just att vi inte har vetat. Skulle vi få ett fjärde barn så hade jag nog kanske velat ta reda på könet. För att då vet man att det är sista gången. Och då hade jag bara velat få gå och längta och förbereda mig, köpa lite grejer. Ja men liksom bara hela den grejen också så att man får liksom hela den här långa bubblan på liksom spänningen liksom så. För nu är det som spänning att så här, alltså jag kommer skrika och bara vad är det för något? Alltså som sagt återigen, det spelar verkligen ingen roll vad det är. För jag har en pojke och en flicka idag så för mig är det bara, det ska bara bli en liten bonus att det kommer en till av någonting. Nej, så det här känns så mysigt. Men som sagt, enligt testerna nu så väntar jag en flicka. Så vi lär väl se det. BF är 11 augusti som sagt. Snart vet ni. Tack för att ni har kollat på dagens video och vi hörs snart igen. Hej då!